9 fall av 10, det handlar ju mer om uthållighet än om att hitta den här enda smarta idén. Alltså de bästa affärsstoriesarna är sällan vad jag trodde från början. Och jag har varit med och startat massa bolag. Jag har hjälpt över 650 entreprenörer. Jag hade entreprenörsutbildningar och sånt där och har drivit den tesen sen att man ska hjälpa folk att lyckas. Och fortfarande kan jag säga att min erfarenhet säger att vi vet ingenting. Vi kan ha teorier, vi kan tro, vi tar fram affärsidéer. De ser kristallklara ut på pappret och så är de sällan lika kristallklara som man tänker från början. Så i 9 fall av 10 så är ju de som vinner och får de här riktigt framgångarna, det handlar ju mer om uthållighet än om att hitta den här enda smarta idén. Just det. Att ändra, vrida, hitta nya perspektiv, ta in hjälp, testa nytt. Det är de som vinner, det är de som får oftast nå långt fram. Det är en maraton. Men hur tänker du på Stockholms startup-kultur då? För där är det ju verkligen ta fram en pitch, lösa ett problem, ta in pengar, det är 3 år till exit. Ja, alltså det är ju så det funkar. Samtidigt så är det som så att de duktiga riskkapitalisterna som lägger in pengar på det där, de går ju mer på person än på idé. Är det rätt person? Har den här personen uthållighet? Är den lätt att samarbeta med? Tror jag att den här personen, att vi kan hålla sams när det blåser kallt? Och så vidare. Ursäkta att jag håller på att trixa med stativet här, men det är också en sån här entreprenörsgrej, va? Att man bara fixar saker i realtid. Ja, precis. Varför fixa det innan det är ett problem? Eller hur? Ja, den satt ju fast innan du kom. Nice, vi kan gå djupare in på det. Den som lyssnar och tittar på bild kanske undrar varför vi sitter barfota. Ja. Det kan vara en liten cliffhanger till de som lyssnar hela vägen i mål. Så kan vi berätta tar det varför. på slutet. Ja, men det är smart. Ja. Ola Wallström, välkommen hit. Tack så mycket. Kul att träffa dig. Mycket trevligt. Målguru kallar du dig själv? Ja, tidigare gjorde jag det. Okej. Jag är målgurun som la ner. Okej. Så att jag la ju 10 år på mitt liv av att satsa på att bli Sveriges målguru nummer 1. Och sen kom jag fram till att det är nog inte det bästa sättet att leva sitt liv. Nej. Så jag bytte. 2014 någon gång så började jag känna att meningsfullheten försvann. Och jag såg de här magiska människorna, mina kunder, som gjorde fantastiska saker. Och de nådde otroliga mål. Och när de kom fram så var det så kort lycka. Och sen kände många av dem en tomhet. Mm. Och i och med att jag var en logisk person så tänkte jag att och nu lyckan inte är beständig och är så kortsiktig, då måste man ju sätta nästa mål blixtsnabbt. Så då skulle de sätta nästa mål och nästa mål och nästa mål, och kvar fanns bara jagandet. Mm. Och någonstans försvann meningsfullheten, glädjen och allt det som egentligen är värt att leva för. Ja, men det där har man ju hört, både entreprenörer som gör en exit och sen antingen startar upp ett nytt direkt eller liksom blir helt deppiga. Ja, För att man har ingen riktning liksom. precis. Och det tangerar ju också med, om man kikar på de som inte är entreprenörer, brukar ju ställa sig frågan, ja men Elon Musk och det här gänget, Bezos, varför håller de på? De har ju råd med vad de vill. Det räcker ju med några miljoner så kan de leva ett bra liv. Ja. Men det är ju inte riktigt där skon klämmer oftast ju. Nej. Vad är din syn på den saken? Alltså jag tror ju, alltså det är svårt att generalisera. Varje individ har ju sina drivkrafter. Och vissa drivs av ett tydligt inre syfte. Och andra drivs av att hela tiden på något sätt fastna i loopen och jaga mer. Mm. Och man ska vara rikast i världen eller bäst i världen. Och så tror man att någonstans där framme, om jag blir rikast, snyggast, bäst, då blir jag lycklig. Så på något sätt jagar man lyckan genom att man tror att man är lycklig när man når målet. Och det kanske man är, men det brukar vara väldigt kort. Mm. Och sen behöver man jaga något nytt. Så att lyckan är ju
ha kul på vägen dit. Det är ju ett drägligt liv. Det är en spännande, intressant, givande vardag där jag fortfarande gillar att ha en riktning. Så att jag har ju någon form av mål idag ändå, men inte så att jag ska springa milen på 39 minuter för då jäklar är jag bäst, framgångsrik och lycklig. Utan hur snabb kan jag bli med den insatsen jag vill lägga när jag fortfarande har kul och träna? Är det inte en åldersbaserad insikt då? Det För jag tänker mig liksom angående styrketräning som ett exempel. När du är 20 då är det så här, jag ska bli Arnold. Ja, och sen när du är 25 så märker jag att nej, men jag har inte förutsättningarna för det och jag tar inte anabola steroider så det går inte. Då är det, okej, hur kan jag må hyggligt bra då? Ja. Lite så. Alltså det kan vara en åldersbaserad grej. Det är mycket möjligt att det är så till och med. Men det behöver inte vara det, för jag jobbar ju mycket med en del yngre också. Där grejen är att slappna av och förstå att du är bra nog som du är. Att inte hela tiden jaga någonting man inte är, för jag är inte bra nog som jag är. Och det är ju där jag liksom också då med åren har blivit tveksam till saker som, vad ska man säga, hur man nu använder affirmationer och visualiseringar och på något sätt. För fel nyttjat så tenderar det att säga att du inte är bra nog som du är. Ola, kort. Du har ju bland annat coachat och hjälpt ett företag som heter Infosolutions från 18 miljoner i omsättning till 1,9 på 2 år. 1,9 miljarder. Miljarder, ja. Precis. Ja, vilket är lite, det är ett stort hopp. Ja, det kan man säga. Och det här var mitt under brinnande covid. Så om vi tänker oss nu är i början av augusti. Det är back to work. Entreprenörer, anställda, ledningsgrupper vaknar till liv, börjar fokusera på vad är då målen för hösten som ska basuneras ut till teamet och så vidare. Och så kommer du här då som före detta målguru och säger att mål är inte så jävla viktigt. Men om vi börjar med att fokusera på den första koefficienten här, det vill säga målsättningen. Alltså, för att du har ju en bra baskunskap där uppenbarligen. Hur sätter vi mål då som är realistiska, hanterbara, men också som kan ta oss till den här typen av resultat? Alltså, nummer 1, sätter man nu mål så ska de inte nödvändigtvis vara realistiska, men vi kan komma in på det också. Men när man sätter mål för hösten så jag gillar ju sättet att tänka, vad vore riktigt coolt att skapa? Alltså, vad vore riktigt kul att åstadkomma tillsammans? Så vi kan gå in i julen och känna, fasen vad roligt vi har haft och vi har skapat detta. Det finns något tydligt eftermäle av det vi gjort. Och få med människors engagemang och deras kunskap, att de vill lägga den tiden de har och vara med och dra. Det är ju där någonstans man hittar kärnan. Istället för de här klassiska målsättningarna, och man sitter med det här, medarbetarsamtalet och så säger man, nå Kalle, nu sätter vi dina mål för kommande år, du ska sälja för dubbelt så mycket. Och det är inte mål, det är uppdrag. För vad andra säger åt att du ska göra, det uppdrag. Och visst, det kan vara det. Jag gillar tydliga uppdrag. Det är ett tydligt uppdrag för Kalle att sälja dubbelt så mycket. Men det är inget mål, för målet kommer inifrån. Vad är det som ska få honom att vilja sälja dubbelt så mycket? Vad är det som ska skapa den drivet, engagemanget, motivationen hos Kalle? Att han vill vara med och bidra till firmans tillväxt genom att sälja dubbelt så mycket. Hur får vi med Kalle på tåget då? Genom att hitta Kalles drivkrafter. Och sitta och samtala med Kalle som en människa. Som en vuxen människa. Ja, precis. Vad tror du att Kalle vill innerst inne då? För att han är en säljare på det här hypotetiska företaget då. Alltså, det här låter fånigt och banalt. Men det de flesta vill ha som är anställda medarbetare, de vill ha en bra chef och en trygg tillvaro i första hand. Så de är inte rädda att få skäll eller få sparken. Därifrån kan man bygga någon form av engagemang så att de vill kanske utmana sig själva och göra mer än de har gjort innan. Men på något sätt i min ledarskapsfilosofi så bygger det på att de är trygga och balanserade i grunden. För då finns det utrymme att växa. Och hur gör man det då?
som ledare? Det är faktiskt genom att lyssna och intressera sig på riktigt. Mm. Och faktiskt tro att varje individ har en potential och att det går att locka fram den. Och sen ska jag säga att alla individers potential kanske inte ska lockas fram på just den här arbetsplatsen. Så det handlar ju inte om att locka och gulla heller, utan det handlar om att vara rak och tydlig i detta. Men det är lite som en vision då, på ett sätt. Att du sätter en vision eller liksom någon form av, som du sa, en destination. Ja. Som ett mål då på något sätt. Ja, alltså för alla bolag sätter ju budget. Och när man sätter budgeten så gissar man. Och man kan sätta den på 10 miljoner, 15 miljoner eller 20 miljoner. Det beror på vilket humör ledningsgruppen är när de sätter den. Och det är ingen som vet vad som händer imorgon. Så i och med att varje mål vi sätter är en gissning, och är det då en gissning som vore kul att uppnå, då gör vi ju vårt bästa för att komma dit. Är det en gissning som folk uppfattar som helt omöjlig, då lägger de av innan de har börjat. Just det. Jag tänker på nuläget. Om vi tittar på TV4 Nyhetsmorgon sa att det var lågkonjunktur fortfarande. En del företag går som tåget, går jättebra. Ja. En del går riktigt segt för fortfarande sen pandemin har gått upp och ner. Ja. Nu verkar det ju som att vi blir lite starkare i Europa här för att USA vill köra sitt eget race lite grann, vilket påverkar en del bolag positivt och en del negativt. Kanske blir mer inhemsk marknad och så vidare. Finns det några liksom generella lärdomar för de som sitter med kniven mot strupen? Ja, alltså åtminstone i den storlek med bolag som jag oftast jobbar med. Jag jobbar ju nu för tiden mest med småföretag. De omsätter 10-20 upp till 50-60 miljoner kanske. Och i deras fall så påverkas man inte så mycket av konjunkturen. För egentligen så allt som behövs är 3 kunder till. Så är det löst. Och 3 kunder till finns på något sätt oavsett konjunktur. Ja, men då är det mer konkurrensen. Ja, Och det blir högre konkurrens det blir i det. en lägre konjunktur. Så det är inte konjunkturproblem, det är konkurrensproblem. Och då är det snarare affärsutvecklingsproblem i det egna bolaget. Sälj eller affärsutveckling. Hur hittar vi 3 nya kunder till i den här konkurrensen? Och visst, konjunkturen gör det ju mer eller mindre lätt, men för småbolag så finns det alltid utrymme. Om man är duktig nog, om man är kreativ nog, om man är driven nog, så finns det alltid plats, tror jag. Det är där man måste kanske eventuellt tänka lite nytt också. Och ja, och många branscher alltså måste tänka mer eller mindre väldigt nytt. Alltså ingen vet vart AI är på väg, hur det påverkar oss. Jag är inne i branscher nu som arkitektbranscher som till exempel som måste helt, tror jag, ändra affärsmodell. Men då är det tjänstemannaföretag med liksom konsultkompetens. Ja, precis. För är det många av den typen av bolag du hjälper, eller liksom också produktion, industri? Ja, det är alla möjliga och omöjliga. Ja. Det är stiftelser, det är produktion, det är industri, det är tjänsteföretag. För det är ju liksom arbetet framför skärmen som mer eller mindre nu är i gungning ju. Ja. Och allting kan automatiseras, effektiviseras. Det snackas om saker som inte riktigt kanske är moget än, men när som helst egentligen då. Precis. Och samtidigt så ger ju det alltså att nuläget är ju så, det är ju fler möjligheter nu än det någonsin har varit. Så med förändring skapas ju samtidigt möjligheter. När allting står still och är fastlåst så finns det få möjligheter. Samtidigt så innebär det ju att man som företag, som person, alltså man hela tiden behöver fortsätta utvecklas och ha det drivet. Ja, men det är ju väldigt disruptivt nu, Ja. vilket man märker liksom att, och jag tycker hela landskapet kring mycket av affärsutveckling har ju förflyttats online också. Ja. Och det är många gurus där ute, apropå målguru, och de liksom ska sälja sina frameworks och sina lösningar eller sina liksom SaaS-tjänster som löser ett specifikt problem som de har hittat på och som kanske funkade också när den tillverkades. Men det går ju liksom från år till år eller kvartal till kvartal nästan vad som funkar också. Ja. Så hur ska man tänka där exempelvis när man tittar på nya affärsutvecklingsstrategier?
Alltså, Man kan ju inte hoppa på allting heller, för då Nej. blir man ju för urvattnad. nej, precis. Alltså, det är ju svårt att svara enskilt på den här frågan. Så här gör du så kommer du alltid lyckas i din affärsutveckling. Absolut, ta tyvärr har jag inte det svaret. Men det handlar ju om att efter bästa förmåga och inom överskådlig tid, nu blir detta ett jätteluddigt svar, se vad är den bästa lösningen nu och var beredd att ändra den imorgon. Och hela tiden, det jag framför allt menar, det är att försöka provtrycka idéerna. Sälja idén innan man har genomfört hela alltihopa. Det är ju det som är grejen snarare. Testa sina idéer eller produkter med marknaden. Gör en enkel prototyp. Sälj den prototypen och se om någon vill köpa. MVP kallas det. Ja. Har du några exempel på det som du har varit med om? Sådana här snabba go-to-market. Alltså, alla som jobbar med till exempel utbildningar, digitala utbildningar, program och sånt där. Sälj utbildningen innan du gör den. Alltså alla. Så det är en sån här enkel grej. Och om du har produktföretag, alltså det är ju som Alex som gick från 1,9 miljarder 18 miljoner till 1,9 miljarder. Han hade en idé, men den testade ju han på ett par ställen själv. För att se, funkar idén överhuvudtaget? Hur testade han det? Alltså, han jobbade mot regioner och inom hälso- och sjukvården. Och han fick idén när covid kom att det var svårt att göra de här testerna. Alltså de här covid-testerna. Bomullstops i bommen och sånt där. Ja, och då satt han och funderade på sin kammare och så tänkte han, vänta lite nu. Det är ju många Samtrans taxichaufförer som inte har något jobb för pensionärerna får inte ut och åka. Och det finns många flygvärdinnor och andra som blivit av med jobb. Så om vi lär dem att topsa och taxichaufförerna kör de här till labben så borde det ju funka. Så han frågade kommunen om att få en plats och testa med någon sån här buss. Och de sa nej, så hade han en kompis eller granne som hade en Lidl-butik och frågade, får jag stå där? Och så ur egen ficka bekostade han Samtrans och utbildning av några flygvärdinnor och så vidare och började testa idén. Kommer folk att testa sig? Funkar mobiltestning och så vidare? Och det gjorde det. Och det gjorde det ju. Och sen så gick han till Folkhälsomyndigheten och sa att jag är ett litet bolag som omsätter 19 miljoner. Ska jag bekosta all testning i Sverige? Och det tyckte de inte. Vad hände då? Hur tog de sig Nej, då fick ju han betalt per teststation. Just det. Och så var det kaos när det här växte. Så att det poppade upp teststationer överallt och det var folk och det var prylar och det var samtal. Alltså det var bara kaos. Så att mitt jobb i det läget med Alex, det var ju inte att jobba med affärsutveckling eller business. Det var ju liksom att få honom att landa. För varenda gång vi såg var han ju totalt i spinn, för det var ju sånt otroligt tryck. Och när man växer så snabbt, det finns ingen roadmap, det finns ingen karta, det finns ingen som vet hur man tar sig an det som kommer. Så det enda jag tänkte på som finns, det är ju då att hitta mental klarhet i kaoset. Att det är kaos utanför och man är klar, mentalt klar inuti så gott det går för att kunna fatta alla de här besluten som inte har någon färdigt facit eller svar. Vad gjorde du och Alex då för att kunna behålla den här klarheten? För det är det som händer när det är väldigt bubbligt. Ja, precis. För att det var ju också under covid väldigt disruptivt. Ja, vi satt i lugn och ro under ett par timmar och hade samtal. Om livet, om vad lycka är, om filosofiska saker. Och han fick order om att liksom göra saker där han fokuserade på annat. Han fick order om att ta en hot date med sin fru. När det är för mycket att göra, ta en hot date med frun. Men hot date, det låter ju hot. Sen får han själv definiera vad en hot date är. Just det. Men liksom för att släppa tankarna, det är så lätt att hamna i spinnen. Och det märker man ju också liksom, när man som entreprenör, jag pratade med en kompis till mig som är
citattecken ny entreprenör. Jag är ju liksom föddes in i det, kan man väl säga. I alla fall mentalt till mina föräldrars förtreta. Men han upplever ju stress på en helt annan nivå över sommaren gällande just mening och syfte och allt sånt där som man inte kanske behöver tänka på generellt sett som en anställd när man bara tar sommarlov och sen är man tillbaka och hoppas att man får lite mål och direktiv serverat så att säga. Och börjar fundera kring det och sen när man sitter still, sitter jag still för mycket nu och sådär. Så att, Alltså det viktigaste för alla entreprenörer, andra också kanske, det är ju att hitta tanken, känslan av att kunna hantera det som händer när det händer. För allt för många entreprenörer som jag jobbar med försöker lösa alla problem innan de uppkommer och är superstressade över allt som kan hända. Och då lägger man för mycket energi på sånt som inte händer. Men om man hur länge har du drivit företag? Det beror på, det är ju en definitionssak. Ja. Men jag startade Svingsler då, byrån, när jag var 21. Ja. Och nu är jag 44. Ja. Och innan dess hade jag ju drivit företag, citattecken, som projekt från pojkrummet. Ja. Där jag egentligen gjorde samma saker som jag gör nu. Fast på olika sätt på hobbynivå. Så att jag har ju alltid gjort saker på den nivån, om man så vill. Alltså, min hypotes är att du vid det här laget inte hetsar upp dig över hög- eller lågkonjunktur eller allt som händer eller kan hända. Nej, men man kan ju få yttre påfrestningar, exempelvis från sin fru. Som också sköter ekonomin. Det kan man få. Och det är ju en varningssignal. Det är ju bra att få dem. Frågan är hur mycket man hetsar upp sig över det. Att säger hon att nu är det slut på kontot och fixar inte du det här så får du avskeda 4 pers. Alltså, det är ju bra att veta det. Ja, 100%. Alltså, det är det. Samtidigt så går du inte dagarna i ända och oroar dig för vad som kan hända kvartal 4. Men det är väl lite därför jag alltid varit intresserad just av den här liksom personliga utvecklingen. Att lära sig själv, att bli starkare själv mentalt som människa. För att det är precis som du säger, att kunna ta saker på volley. Att kunna hitta och lösa problem. Jag menar, det spelar ingen roll om du har förberett en så här, vad heter det, contingency plan i all evighet. Och sen så är det en variation på det scenariot som gör att nej, men det här funkar inte. Så är du låst i någon typ av tänk ändå. Så att du måste ju kunna hela tiden vara alert och tänka fräscht. Och jag har en riktning, jag gillar att lägga planer. Och sen vet jag att i och med att när man lägger en plan eller en riktning så gissar man, så behöver man ju vara beredd att hela tiden parera, ändra eller faktiskt backa och göra om. Men apropå fru, du jobbar ju med din hustru också. Ja. Ni är gifta? Ja. Kan du inte berätta lite grann om hur länge ni har jobbat tillsammans och hur det har fungerat? Sen 2001. Ja. Det är 24 år. Just det. Och folk säger, är inte det jobbigt? Jag säger, det är det mest praktiska som finns. Vi hade varsin karriär. Hon var utbildningschef på ett stort tyskt mjukföretag, SAP. Jag var marknadschef på tidningen Affärsvärlden. Och så snart ungarna var sjuka så bråkade vi om vem som hade viktigast möten. Just det. Och så kom vi på att fan, vi kan inte ha det så här. Så först hoppade hon av och sen hoppade jag av. Och så drog vi igång företag tillsammans. Och min start var att jag var lite naiv. Jag tänkte att jag är så himla duktig. Jag ska bara visa mig på marknaden så kommer jag få massa jobb. Jag hade inte planerat så mycket. Och så hoppade jag av 2 dagar innan 9/11 när det störtade några flygplan i skyskrapor i New York. När allting bara tog bomstopp. Så jag hade en lite tuffare start än planerat. Men samtidigt så hade jag drivit bolag innan. Jag startade mitt första när jag var 19 år. Men så att vi har jobbat ihop sedan dess. Och ibland har vi jobbat väldigt tätt med samma saker. Ibland har vi jobbat mer skilt under 24 år i lång tid. Så just nu så driver hon vår entreprenörsutbildning och hyr in mig så att det blir en röst till ibland. Och jag jobbar med större bolag. Vad är fördelen respektive nackdelen? Skulle du säga med jag vet inte vad nackdelen är. Jag ser bara fördelar. Det är så himla praktiskt. Och det är ingen restid. Ett tag för 10-15 år sedan skulle vi bygga stort konsultbolag. Och vi började anställa folk, vi hade lokaler, vi hade datorer och telefoner och allt de ska ha. Och så kom vi på att shit, alltså
vi har inte startat eget för att gå till samma ställe varje dag och ta hand om folk. Det är inte vår grej. Så vi la ner. Och sen dess är det bara hon och jag. När var det här? 2008, 2009. Hur många var ni? Vi hann inte bli så många. 4-5 stycken. Mm. Så att, men vi kände, nej, detta är tillbaks till corporate liksom. Mm. Så att det vi drivs av, det är frihet. Och att testa nya idéer. Alltså verkligen att jag får en idé och jag behöver inte fråga någon om lov. Jag får testa den fullt ut. Jag kan åka till Airbnb i San Francisco och kolla hur de jobbar med självorganisering. Där de har 3500 chefer och inga anställda. Hur fasen funkar det? Vad är det för drivkrafter som styr? Hur får de det att funka? Och där är min grej som jag vill leva mitt entreprenörsliv. Det är att testa nya grejer och se hur det funkar och knäcka koder och så här. Ja, men nörda ner sig i något som man tycker är kul, ja, eller? Precis. Det är väl det handlar om. Ja. Men det är precis samma upplevelse som jag har också. Jag har genom de här olika iterationerna eller säsongerna av min byråverksamhet som är min core. Sen har jag diverse andra projekt. Men vi har ju samarbetat med andra byråer, andra företag och just många entreprenörsledda företag upplever man ju också att de kommer till en gräns när det bara blir management och entreprenörshjältarna bakom tappar lusten helt och antingen liksom säljer eller säger upp sig eller gör någon typ av sorti eller säger upp all personal. Yeah. Och jag var ju själv i ett sånt väg själv också. När det kändes som att vi satt ju 15 pers liksom, och man blir ju mer en manager än en entreprenör och det är två olika roller. Yeah. Och där skulle jag säga att just covid och remote-jobbet blev en liten räddning för mig. Alltså jag förstår det, nu sitter vi ju i ditt kontor och det är du och jag här. Vad är alla andra? De är hemma hos sig och jobbar. Och det är jätteskönt. Här sitter vi och pratar. Ja, visst. Och de får lyssna på det här om de vill. Kanske lära sig någonting eller snappa upp någonting eller se vilka knäppa frågor jag ställer. Och på samma sätt också, jag menar, vi är tillgängliga dygnet runt digitalt. Det har vi ju alltid varit. Liksom. Men samtidigt så måste man ju kunna ta de här utrymmena att nörda ner sig passionerat i ett visst problem som ska lösas. Och det gäller ju personalen också. De vill ju inte heller få en knapp på axeln och säga hej, kan du titta på den här, när de sitter med den här saken som vi har bett dem att göra. Precis. Det är liksom, då säger de ju så här, nej men okej, bra, jag löser den här uppgiften och så är det lite motvilligt, jobbigt en kvart och sen så kommer de ju in i flow. Då vill man att de ska köra flow då några timmar på den grejen och tycker det är kul. Precis. Eller hur? Annars funkar det ju inte. Ja, men jag gillar ju det här moderna. Alltså jag tror ju på individens drivkraft och lust i grunden. Om de är på rätt ställe. Vissa är på fel ställe och motarbetar. Ja, då behöver de för sin skull hitta något annat sammanhang där de kan blomstra. Men samtidigt så säger man då, företag säger, våra anställda är vår viktigaste resurs. Och samtidigt så klockar man varje minut och så muddrar de innan de går för att de inte ska ha snott något. Liksom. Det rimmar ju liksom inte. Och sen hela, om man nu ska vara retorisk, begreppet resurs känns ju också lite en viss paketering. Det kan man säga. Human resources, liksom. Verkligen livestock liksom, på något sätt. Nej, så att jag vet inte. Så att vi har jobbat ihop i 24 år. Det är det bästa sen skivat bröd. Det är praktiskt, det är enkelt. Man behöver inte fråga någon om lov. Man behöver inte fråga någon chef om semester. Alltså vi trivs ju ihop. Så att när vi har mycket att göra så är ju snarare problemet att vi inte hinner prata tillräckligt. Ja, men en sak som jag, för som du säger, alltså folk säger, det där, hur funkar det där till mig när jag berättar att jag och min fru jobbar tillsammans. Och fördelen är ju att man har ju alltid gemensamma nämnare, man har ju alltid gemensamma mål, man har samtalsämnen. Problemet är ju lite som du var inne på initialt, att jag menar, i och med att jag är ju den personlighetstypen som har gjort saker och liksom hittat på projekt. Sen om det går att kapitalisera eller inte, ja men det är också ett roligt problem att lösa. Så att det visar sig. Ja, men lite så. Medans min fru då blir ju lite mer att hon har svårare att
koppla av. Att hitta de här vattentäta skotten mellan nu är vi i produktion och nu är vi i total relax. Ja. Vilket ju är någonting man behöver lära sig också. Ja. Så frågan är, har du någon viktig eller skön insikt kring hur ni har löst det? Alltså, i början när vi jobbade ihop så krockade vi mycket. Och då gick vi ju till en kompis som hade jobbat länge med sin fru. Och han gav oss 2 bra grejer. Och en grej den första var den enklaste, och det är liksom att när ni jobbar ihop som man och fru, då ska det vara så att ni behöver dela upp arbetsområden. Så vissa saker är dina, Ola, andra saker är Anettes, och de tredje sakerna är mittemellan. Och ni får bara diskutera det som är mittemellan. Du får aldrig kontrollera eller fråga Anette hur hon har gjort sina uppgifter. Det är hennes jobb. Och så bygger detta på att ni litar på att var och en gör sin del av jobbet, annars kommer det ändå inte att funka. Så det var dela upp, diskutera det emellan, lägger inte i hur, när, vart den andra sköter sitt jobb. Och sen så hade vi varit gifta i 10 år tror jag. Då fick vi en relationsövning som lyfte hela vår relation 2 snäppt. Intressant. På 5 minuter. Okej, men då låter vi lyssnaren nu marinera i det här och ta till sig vad Ola ska förmedla nu. Tack. Jätteenkel övning. Då hade vi varit ihop gifta 10 år, och så sa han att nu går ni ut i varsitt rum och så tar ni med papper och penna och så skriver ni ner 6 saker var som ni retar er på i den andres beteende. Inte personlighet, beteende. Och när du skrivit ner 6 saker som du retar dig med på den andres beteende, så träffas ni i köket och så byter ni lappar. Och då, Ola, har ju du fått en lapp med 6 saker som Anette retar sig på. Då får du bestämma vilka 3 du ska behålla. Och de 3 du behåller, det är den personen du vill och väljer att vara. Det ska inte hon ändra på. Och de 3, hon får helt enkelt gilla läget. Och de 3 du inte väljer, de måste du sluta med direkt. Vad valde du för 3 grejer att behålla? Alltså det är så länge sedan nu. Så jag kommer ihåg så här att jag såg det. Alltså folk är tveksamma att göra den här. Jag brukar ge den som råd. Det känns som det kan ge upphov till viss hostilitet där. Folk är rädda för det, men det är tvärtom. Okay. Jag såg min lapp och så såg jag 6 saker. Och så såg jag stänga skåpsluckorna i köket. Alltså jag lät dem alltid vara öppna, för jag vet att jag ska snart dit igen. Ja, men det är ju mer effektivt. Ja, precis. Det drev min fru till vansinne. Ja. Jag tänkte, fan vad enkel den är. Ja, men det där är ju en billig lösning. Det är en billig lösning. Den kan jag ta bort direkt. Och sen har jag den här egenheten att när jag får en ny kul idé, så går jag liksom och marinerar den, och så går jag och mumlar och pratar med mig själv och skrattar lite och så här. Och det gör ju min fru vansinnig. Liksom berätta, vad är det nu? Just det, men den är ju inte färdig. Den får jag behålla. Ja. Så att när man tittar på den här listan, åtminstone för mig, så var det så jäkla enkelt att plocka bort 3 stycken som jag visste att de där är lätta för mig att ändra på. Och då får jag behålla de 3 andra, och hon kommer aldrig klaga på det igen. Och det skedde så? Ja. Nej, men just den där med, alltså man känner igen bägge delarna, både skåpsluckan och marinaden där så att säga. Att man har en idé, och det är också, det sägs ju att lära ut det bästa sättet att lära sig själv. Ja. Så just när du sätter ord till en komplex tanke som håller på att marinera, då sätter du den i en liten struktur som gör den lite svårare att förändra på. Ja. Och det vill man ju inte göra egentligen. Nej. När man är där. Precis. För då låser du fast det och sen så tittar man på det dagen efter. Men det där var inte så bra. Men det skulle kunna bli något fint. Precis. Nej, så dels kanske jag får bättre idéer, och dels så tog det faktiskt bort 12 irritationsmoment på 5 minuter. Som aldrig har kommit tillbaka. Okay. Alltså det är så brutalt enkel. Jättebra övning. Ja. Så den tycker jag vi alla ska ta med oss. Sen får jag testa själv. Ja, gör det. Men jag tänker också på just det du var inne på också med ansvarsområden. Det är också en bra affärsutvecklingsstrategi för ett team. Just att ha de här tydliga hattarna. Ja. Det är den här Rockefeller-modellen också i Scale Up. Ja. Att man sätter, men du är ansvarig för det här. Yes. Och apropå
Och sen inte gå in och detaljstyra för mycket. Utan nej, men det här är mål, det här är framework, det här är så som vi jobbar. Men du är ju anställd för att lösa det här. Och det gäller ju liksom att ha den kommunikationen. Precis. Jag vet inte vart jag ville komma med det. Men jag hade någon smart poäng. Ja. Vad var det vi pratade om? Olika roller. Ja. Ja. Jag tänkte att du skulle få ta vid där. Ja, det var en smart poäng. Nej, men det är ju... Alltså, jag gillar ju tydliga uppdrag, som jag sa innan. Att jag tror det är bra för mig och andra att veta exakt vad är det som förväntas. Det är ju som när jag går in och börjar jobba med ett företag. Vi börjar med en workshop och kommer överens om vad ska vi åstadkomma. För då sätts ju förväntansnivån på alla parter så det blir tydligare vad jobbet innebär. Och hur mycket jag behöver tänka nytt och hur mycket jag kan plocka i byrålådan och allt möjligt. Så att, ja, tydliga roller är bra. Tydlighet är alltid bra. Men det jag ville göra var ju knyta ihop det till den här affärsutvecklingsbiten med entreprenören som hamnar i någon typ av managementroll, apropå delegering. För det är lite så också. Att kunna släppa att nej, men du är ju anställd för att lösa det här problemet eller du har den här hatten. Ja. Och då ska man ju inte titta över axeln hela tiden och kontrollera utan se till att den personen kan faktiskt göra det jobbet på ett bra sätt och bidra med det som är det här som man själv inte visste. Ja. Det är väl det som är lite nyckeln på ett sätt. Ja, det är nyckeln för många entreprenörer. För de flesta startar ju själva med en idé. Och sen får man en första, andra, tredje anställd. Och då är det vanligaste och lättaste sättet det är att de lär upp sig genom att titta på hur du som ägare gör jobbet. Ställa massa frågor och sen så blir de förhoppningsvis självständiga. Ja. Men när du har 15 stycken och anställer 5 till, då får du istället 5 gånger fler frågor istället för den avlastningen som du egentligen vill ha och behöver. För du har inte skapat någon form av process eller struktur för hur de ska lära sig. Det här stöter jag på i jättemycket bolag. Så fortfarande så blir ju då entreprenören, vdn, propp för sin egen tillväxt. Och de jobbar livet ur sig och så blir de sura och gnälliga. Kan ingen göra sitt jobb på det här stället? Kan ingen tänka själv? Nej, men det är ju för att de själv har byggt in sig i den situationen. Men då är ju entreprenören kulturbäraren om man så vill ju. Ja. Alltså det är där systemet sitter. Ja. Och de måste spindeln i nätet, då måste teamet hela tiden titta. Ja. Och det är det som har blivit en utmaning också när man går från ett analogt företag till ett helt digitalt. Ja. På ett sätt, för att då sitter man ju inte, men det är en sak när vi satt på ett kontor, jag svarar i telefon, hej och välkommen till Swingsly, hur kan jag hjälpa till? Då snappar ju personalen upp, okej, så hanterar vi supportärenden. Ja. Nu sköts ju det i det fördunkla, Ja, kan man väl säga. precis. Och då behöver man ju komma dit att man systematiserar och har träning på ett annat sätt. Ja. Eller få in det i någon typ av dokumentation. Ja. Och det är väl liksom första steget i en affärsutvecklingsresa på ett sätt också. Ja, det är att ha tydliga processer och förväntningar med tydlighet, rakhet och även vägledning hur man ska eller kanske kan göra saker. För är processerna för hårt styrda så sker ingen utveckling. Men hur skulle du hantera balansen däremellan då? För att om vi tittar på amerikanska företag är ju generellt sett väldigt processdrivna. Ja. Och människan är ju bara en resource. De kommer in som ett kugghjul och liksom, alltså corporate-biten. Respektive då mer någon typ av visionsstyrt eller vad man nu vill kalla det för. Där individen själv kan komma med idéer och faktiskt hitta på saker som man själv inte skulle kunnat komma på för att man har ju andra saker att tänka på också. Precis. Man har ju många hattar som entreprenör. Och många brandsläckare också. Ja. Alltså jag personligen gillar ju divisionsstyrda mycket mer. Att hjälpa människor att använda sina inneboende förmågor, kreativitet och förmåga att hitta på nya saker eller bättre sätt. Istället för att toppstyra med dokument och så här gör vi och stentavlor och allt möjligt. Och sen kanske det finns ju för- och nackdelar med allt. Det är min ledarskapsstil och det sättet jag har sett att man bygger mest meningsfullhet och meningsfulla företag och har roliga sätt att nå de målen man nu sätter. Vad är ett meningsfullt företag skulle du säga? Alltså det är när folk kommer dit eller jobbar där för att de vill vara där och inte för att de måste ha en lön. Det är
tanken. Jag trivs med det här sättet att tänka, vara. Jag trivs med mina arbetsuppgifter. Jag trivs med kollegor och chefer. Och det känns som jag vill lägga min värdefulla tid här. Alltså, det är 8 timmar per dag du lägger. Fastän det är ditt jobb att se till att det är något meningsfullt med de 8 timmarna. Det är en tredjedel av ditt liv. Mm. Ja, men det som jag tänker på här är ju just självledarskap som jag tycker vi skulle kunna snacka lite grann om. För att man märker ju själv om man har haft ett team och på en själv också. Ibland så är det ju bara så, nej men fan det är sekt, det är höst, det är slask, det är värdelöst, det går åt helvete. Det är bara att kavla upp ärmarna och göra det som man måste göra och sen så checkar man ut, nu är jag klar med mitt jobb. Och det förstår man att folk går igenom den typen av perioder i sitt liv. Ja. Till och från. Sen har du ju individer som är så hela tiden och individer som inte är så hela tiden. Ja. Och det finns ju olika match mellan arbetsplatsen och personer. För att arbetsplatsen kan ju ha olika mål och visioner i olika säsonger också. Så att det är ju en väldigt så här rörig, dynamisk gryta där man vill försöka linjera alla mot att nej men nu är vi passionerade, nu är vi uppvilade här efter sommaren då, som vi pratar om med målsättning och så vidare. Men man vet ju att det är ju aldrig 100%. Nej, jag är ju aldrig 100% hela tiden. Och det är ju förmodligen inte mina medarbetare heller. Nej, och frågar man medarbetarna, är allt bra? Ja, allt är bra. Såklart, ja. Du är ju chefen. Ja, jag menar det. Och samtidigt då, nu låter det kanske som jag är jättegullig och så här. Men jag är oförskämt rak och tydlig. För jag tror att alla gynnas av det. Och är en person på fel plats och de inte växer eller trivs eller liksom levererar, men alltså, då ska man ju hjälpa den individen vidare för dess egen skull och för företagets skull. Det är ju det här vi måste komma ihåg. Har du några exempel? Ja, det har jag, men jag kan ju inte säga de bolagens namn. Liksom. Men jag är ju inne, alltså, ibland när jag kommer in i bolag så har de personer som är på fel ställe. Eller som har varit där för länge eller som har tröttnat. Hur identifierar du det då? Det identifieras genom att det är mycket skvaller och snack. Det identifieras genom att de aldrig riktigt når det man är överens om. Eller att när de är klara så sitter de och rullar tummarna och tycker fan vad skönt. Istället för att se vad kan man göra mer. Alltså, det är lite quiet quitting. Ja, quiet quitting eller att det är mycket snack. Eller det är inte mysigt. Och då i de fallen så har jag liksom ibland varit med i samtalet då och sagt att vi ska hjälpa dig att hitta ett ställe där du trivs. Och det är också tvärtom åt andra hållet. När jag var marknadschef på Affärsvärlden så hade jag en marknadsassistent och så frågade jag, vad vill du göra om 2 år? Och då sa han lite kaxigt, jag vill ha ditt jobb. Jag sa, fasen var bra. För då innebär det att jag behöver ju också gå vidare. Exakt. Och han började ju med att få mina tråkigaste arbetsuppgifter. Jag var ju lycklig som en katt för han jobbade mer än någonsin. Började med att ta mina tråkiga grejer. Och så lärde jag upp honom efter bästa förmåga. Som en lärling? Ja, som en lärling. Och efter 2 år hade han mitt jobb. Och det kan man ju då ge som ett råd till någon som vill expandera sin karriärsmöjlighet i ett entreprenörslett bolag kanske. Ja. Alltså, jag älskar tydligt. Han var tydlig med vad han ville. Och då kunde vi hitta en lösning. Det vanligaste när man sitter med medarbetare, tycker jag vet inte om du håller med här, det är att de vet inte riktigt vad de vill eller vart de är på väg. Det är det Christer Olsson brukar skriva om. Eller varför man vill dit, va? Ja. Så den hette. Precis. Så att där är ju tycker jag, mycket av ett lockande och en öppen diskussion. Att vissa, som tur är så vill ju många så att säga bara ha ett jobb. Och det är tur, annars hade inte vi haft anställda. Men då är frågan, hur vill de ha jobbet? Vad är viktigt för dem? Är det att kunna jobba mot en dag ledig extra i veckan? Är det att kunna få en fet bonus om det går något bra? Är det att få utbildning? Alltså det är ju att hitta deras drivkrafter så de tycker det är kul att vara här. Och det är ju där, man är ju så lätt påverkad själv och manipulativ eller manipulerbar.
Men just också som entreprenör, man börjar ju av någon anledning. Och för mig själv så var det ju liksom, ja men okej, jag vill bli ekonomiskt oberoende. Så här, först så vill man, okej, hur mycket jag behöver för att kunna sova på en soffa någonstans. Okej, 10 000 i månaden. Okej, bra. Hur får man ihop det? Och sen så jobbar man, och sen så kommer man till någon typ av vansinnesnivå, eller jag då. Okej, bra, omsätta 1 miljard. liksom. Om Bill Gates kan så kan väl jag. Sådär. Och sen så kommer man ju lite mjukare tillbaka där, specifikt när man kommer i en familjesituation också, får barn. När man kanske som man då behöver, bra, vara tacksam och jobba med det man har lite grann på ett annat sätt. Så just det här med meningsfullheten, men också liksom det här självledarskapet som vi leder tillbaka det till. Hur kan man jobba med det? Alltså, svår fråga som inte har något enkelt svar i och med att alla är olika. Men sättet som jag jobbar med det är ju liksom att samla folk i olika workshopper och börja diskutera. Vad är affärsmannaskap? Varför är du här? Vad vill du bidra med? Vad är viktigt för dig i livet? Alltså, där är ju någonstans början att starta med en mjuk diskussion på ett sånt sätt att folk vågar öppna upp. Där någonstans är grunden för självledarskapet, hitta sig själv och vad det är jag vill. Och varför jag vill vara här. Och jag har hittat någon förmåga där jag är duktig på att få folk att slappna av och faktiskt våga säga det de tycker och tänker. Att bygga någon form av tillitsfull miljö, vilket är då i grunden för självledarskap och att man gemensamt jobbar mot mål istället för att man piskas fram. Men jag tänker just kring målbiten, och det var väl där någonstans jag ville sy ihop det, att just som när man startar sitt företag, då måste man ju nästan sätta mål för att komma igång och för att ha en riktning. Men sen så visar det sig att det var bra, men nu alltså det skiftar ju hela tiden, man förändrar de här målen. Och jag tänker just att som anställd också i ett team, för att veta vad man blir lycklig av och hur man kan känna sig tillfreds och finna den här meningen, så behöver jag också ha de mål som linjerar på något sätt med bolaget på ett sätt. Eller liksom det utrymmet som man får där. Och det jag var inne på tidigare, att man kan bli påverkad. Jag menar, man tittar på sociala medier, om den här personen har den här Ferrarin eller vad det nu är för någonting, så är gräset alltid grönare. Så det är och det du var inne på också, det är svårt som anställd att sätta, men om jag uppnår de här grejerna så blir då är jag tillfreds. Och det vet man inte, blir man ju inte ändå. Precis. Nej, men tillfreds och ha kul på vägen dit, får man väl säga. Men sen är det som så här, menar, om grannens gräsmatta ser grönare ut så kanske det är för att den är bättre vattnad. Så att det är lätt att se vad alla andra... Alltså, jag förstår, jag blir ju själv påverkad av sociala medier. Fastän jag vet hur de har det egentligen. Att den bilden de visar upp är inte den bilden som de är hemma eller på tu man hand. Och så gör vi alla. Jag lägger ju inte upp ett socialt medieinlägg om jag skulle ha bråkat med min fru. Nej. Som sagt. Men det är samma som rekryterare också. Där de ska sälja in, här är en ny arbetsplats. Då målar man upp den här sköna bilden. Och sen är det kaos där som alltid ändå. Ja. Och sen så är jag ju inte lika mycket emot mål som jag var ett tag. Ett tag så sa jag liksom, om jag inte har några mål alls, vad händer då? Jag satte mig ner och sa, om inte jag har några mål, vad händer om jag bara går luststyrt för dagen? Jag testade det också. Liksom vakna på morgonen, vad känner jag för att göra idag? Och det var skönt. Ett tag så kom jag fram till att jag personligen behöver mer riktning och något saftigt, liksom kul att uppnå eller jobba mot. Så att jag är inte lika kategorisk idag i att man inte ska ha mål eller måste ha mål. Utan det beror, som du var inne på, mer på individ och sammanhang och var man befinner sig. Exakt, och var man är på resan också. Ja, för att precis. under perioder så måste man ha mål och ibland så har man det inte. Ja. Så, men kan du inte berätta lite om din resa där från den här målgurun då? Som
skulle utbilda och hjälpa folk att sätta mål. Jag var ute och föreläste och jobbade i bolag och körde de här klassiska grejerna liksom att det är bara 3% som har mål och det är bara 3% som tillhör vinnarna i världen och så vidare. Och sen har jag börjat leta febrilt efter vissa av de fakta jag hade tagit till mig och letat, finns det någon grund för det här? Och jag har ännu inte hittat det. Så det är ju någon snack någonstans ifrån som har växt att man måste ha mål, annars är man misslyckad. Man ska vara med i 5 AM Club och läsa 3 böcker innan klockan 6 och då är du framgångsrik. Och det är cold plunge och grejer. Ja, precis. Och vision boards och sånt. Och så tänkte jag att jag såg ju det att det i sig gjorde ju inte människor lyckligare. För ändå så jobbar vi ju för att leva. Alltså livet är så jäkla kort. Och det handlar om att må bra medans man lever och inte må bra sen. Så många jagade det här sen och tog slut på sig. Så jag blev pensionär då. Ja, precis. Då jävlar, då ska jag bestiga... Ja, då ska jag hoppa fallskärm. Ja, hoppa fallskärm och bestiga Himalaya. Och, ja. Nej, så att jag tappade lusten, jag tappade kunder, jag hittade inte geist liksom. Och jag orkade inte ta tillbaka dem för det kändes som att jag kan inte hålla på och säga det här längre för jag tror inte på det längre. Och i det läget fick jag tips av en kompis att besöka en sån här supercoach i London som hette Dr. Aaron Turner. Så jag åkte dit, jag kollade när har du tid? Han hade bara en 4 dagars slott, det var en 4-day intensive. Så jag åkte över på vinst och förlust, betalade, jag var lite pank då för jag hade tappat kunder, betalade de pengarna jag hade. Och just den här slotten han hade, det var när jag fyllde 50. Så att jag satt 4 dagar med Dr. Aaron Turner och vände och vred på saker i livet i 4 dagars samtal. Om livet, vad meningsfullhet är, vad sinnet är, vad heter mind, vad medvetenhet är, alla såna här saker. Och en dag 3 tror jag det var så kom jag ut från hans praktik då klockan 5 på eftermiddagen och upptäcker att visst jag fyller 50 idag. Vad gör man själv i London när man fyller 50? Vad var Anette? Hon var hemma med barnen. Ja. Skönt. Ja, så jag tänkte, London, man måste gå på teater. Ja visst, musikal. Ja, så jag gick på en musikal, jag fick en biljett. Det fanns bara 2 biljetter kvar, jag fick en av dem. Jag såg på The Mormon Book och jag satt högst upp bakom en pelare. Och sen klev jag över uteliggarna hem till mitt hotell, ringde min fru och sa, jag älskar dig. Och så var jag där, men det gjorde att jag kände att det finns någonting annat. Man måste kanske ingenting. Utan det kanske handlar om att hitta viljan på ett annat sätt. Så från den dagen så sa jag till Anette, jag kom hem och sa att nu ska vi skita i mål. Och så ska jag göra någonting helt annat. Det är tur att hon är tålmodig. För då hette vårt företag Mera Mål. Hon sa okej, om det är det du vill, då slappar vi och så ser vi vad som händer. Så hon är ju rätt cool också, vi hade inte jättemycket pengar då. Och så under ett antal månader så testade vi att vakna på morgonen och göra det som kändes bra. Och testade då att följa, om vi inte har mål, vad händer då? Och det är ju det här som är så spännande med entreprenör. Det hade ju inte funkat att säga det till chefen i ett företag. Så att man måste ju på något sätt vara egen för att testa sina idéer. Och därifrån så började jag då liksom kolla mycket på självorganisering och sånt här också då. För att se hur funkar det om människor blir helt autonoma och gör det de vill. Och det var ju den vevan jag då, nu blir det en lång story här, åkte över då till Airbnb och kollade, jag började läsa på mycket, jag testade i bolag, jag var inne i ett bolag som ville självorganisera väldigt mycket, där de till och med satte varandras löner. Och det intressanta är, då bör man förstå människors mekanismer på ett annat sätt. För om du skulle liksom säga det till dina medarbetare, nu sätter vi varandras löner. Och då måste vi komma fram till, vad är lönegrundande? Vad tror du var mest lönegrundande när de skulle sätta varandras löner? Hur mycket de tyckte om en viss person kanske? Vad mer? Alltså det bör väl vara någon form av prestationsbaserat. Ja, kan man tänka. Kan man tänka. Har du något mer?
Det här är spännande. Jag vill inte säga tid, men det kanske är så. Trygghet att du är där i tid. Du är där 9:00, går 5:00. Är alltid på plats. Bra tänkt, ja. Har du någon mer tanke? Nej, sen är det stopp. Men det var det du var inne på. Det var hur kul och enkelt är det att samarbeta med den här personen. Nummer 1. Hur mycket glädje och engagemang bidrar hon med på jobbet? Och kan jag lita på att den här personen inte hugger mig i ryggen? De 3 var de egentligen förhärskande. Sen kom att de levererar i tid och det alltså på sitt jobb och sin del av jobbet och så vidare. Men de 3 första var relationsbaserat. Hur mycket kan jag lita? Hur trygg känner jag mig med den här individen? Och är det kul när de kommer in i rummet? Du var inne på stentavlor tidigare. Ja. Det har ju lite grann med, alltså företaget är ju på något sätt den nya stammen. Ja. Om man så vill. Alltså att man hittar den här tillhörigheten. Känner den här meningen och gemenskapen. Så att det liksom klingar ju rätt med det du säger och uttrycker där. Ja. Och sen så satte de i varandras löner. Och alltså år 1 så fick ju de flesta lite mer. Alltså det intressanta är, om jag får laborera lite i detta. Då sa de, sätta varandras löner. Wow, sa de. Fy fan vad häftigt. Ja, och då sa vdn att, och det är bra att tänka på att ni får sätta vilka löner ni vill. Men det är bra att tänka på att det är bra om vi finns kvar nästa år också. Så vi kan ju inte sätta för höga löner om ni vill liksom att bolaget ska vara kvar. Får jag bara fråga, gav ledningsteamet då någon typ av, men så här mycket marginal ska vi ha kvar? Eller var det totalt fritt? Nej, vi börjar inte där. Nej. Vi börjar alltid öppet. 150% av omsättningen i lön. Ja, om ni tror det är bra liksom, så får man ha en diskussion. Och säga, tycker ni att detta är bra att vi då kan fortsätta bolaget fram till mars och sen konkar vi? Alltså, är det bra? Nej, det är inte bra liksom. Så att, men vet du vad? Det var någon som sa, shit, får vi tillgång till liksom bokföring, resultat och balansräkning? Här ska vi spara pengar. Ja, inga problem, sa han. Varsågod. Här är alla siffror. Så sa han, om vi kapar kostnader så kan vi ta högre lön. Fine. Då ska vi se vilka kostnader vi ska kapa. Och så såg han det att, fan också, det fanns ju inte så mycket kostnader att kapa. För en duktig företagare håller ju plånboken. Utan det visar sig då till deras stora förtret att det enda som var en excess liksom som man hade kunnat spara in rätt mycket på, det var firmabilarna. Och de ville de inte röra. Så då kom de själva fram till att det fanns ett visst löneutrymme om bolaget skulle vara kvar. Och vdn hade sagt det att vi gör detta självorganiserande. Jag vill ha en viss procent av vinsten först. För det är mitt bolag. Och sen delar vi allting. Och då helt plötsligt så började ju då de anställda förstå ekonomi, förstå företagande, förstå de här mekanismerna. Och varför det är viktigt att var och en gör sitt jobb, för annars saknas den här pusselbiten. Och så kan vi inte ta ut lika mycket löneökning. Det blev uppenbart för dem på ett sätt som de inte hade varit innan, för de hade inte behövt tänka på det. Jag tänker i det scenariot började det prata någonting om equity i bolaget också. Vad tänker du på? Alltså delägarskap från teamet. Nej, det var det faktiskt inte. Nej. Och min erfarenhet är att de flesta vill, alltså när man klämmer dem på pulsen vill de inte ha delägarskap. De flesta är lyckligare med en årlig fet bonus. För ett delägarskap är mycket större risk. Och där du kanske cashar hem någon gång i framtiden om det går bra. Men en bonus på årets jobb, det är närmare och mer synligt. Så det är min erfarenhet. Men jag tänker just för att jag har hört intressanta utläggningar just på apropå AI-framtiden och automatisering och den här eviga frågeställningen, vad händer med oss när AI har tagit alla jobben och så vidare. Och då finns det intressanta modeller för hur skapar vi så att alla är med i den nya ekonomin. Och då är det mer att då går vi mer mot equity, mer mot kapital, mer mot att vi alla äger
någonting. Ja. Äger the means of production då, om man ska vara Ja. marxist på något sätt där. Precis. Det är därför liksom, för att det är intressanta tankegångar. Ja. Och det tangerar ju lite grann. Men jag har ju själv ingen lösning. Men jag har ju också varit inne och funderat på hur gör man det här? Hur får man med alla att se det här är visionen, det här är liksom det utrymmet som finns, det här är resultatet. Och se till också att vi lägger lite extra kärlek i potten som vi jobbar med tillsammans för att det kommer ge oss då, inte bara mig som, som ägare, en skön avkastning i slutet. Liksom. Ja. Men, så att jag gillar detta skarpt med lägga kärlek i potten och få det att funka. Samtidigt så är det svårt. Alltså, det handlar om att bygga tillit. Jag var med fram tills dess och sen började de bli rädda. Jag fick gå. För nästa gång det var dags att sätta löner så upptäckte de att vi har gett lite för mycket. Så sänka går ju inte, men vissa får stå still. Och då ville de inte vara med och bestämma längre. Det blev det lite för mycket ansvar. Ja, det blev ett ansvar de inte ville ha. Det är lite den som gapar efter mycket syndromet där. Ja, nej, de testade och de körde och så upptäckte de, shit, jag vill hellre vara anställd än vara chef och bestämma andras löner där de kan bli sura. Alltså, så att och vdn sa, nej, lägg inte detta i knät på mig igen. Nej, jag är och golfar nu. Det är ja, men alltså, början till detta var ju att han ville testa självorganisering. Det var att han sa, jag har en underbar besättning, jag har fantastiska medarbetare, men varje november efter löneförhandling så går alla och är sura i 3 veckor. Jag vill inte vara med om det. Och då sa jag har en lösning. Och det var där det började. Och han sa, jag tänker inte ta tillbaka detta. Så det slutade med var att alla medarbetare valde en grupp på 3 personer som de hade förtroende för, som fick sätta lönerna. Så man gick halvvägs tillbaka. Någon typ av intern minifacklig struktur. Precis. Och allt detta har ju med drivkrafter och mänsklighet att göra och rädslor att göra. Och allt detta som får oss att agera på olika sätt som gör det så spännande med människor. Ja, men det är ju just det, alltså, det här med lotter och liksom Lamborghini. Alltså man tror att man vill ha saker tills man har det. Och sen bara, vad ska jag ställa den här? Det kommer kopplar på. Precis. Alla mina kompisar jobbar, det är ingen som vill åka med. Liksom. Nej, det är så också så. Det märker man ju själv bara över sommaren. Okej, jag är ledig, någon som vill komma över? Nej, men vi har fullt upp. Ja. Jaha, trist. Det var ju lite så här en drivkraft också. Så här, men fan, man köper sig tid. Ja. Men de enda som har tid, det är de som är, jag vet inte. De har åkt utomlands då. Ja, precis. Nej, så att sådana här experiment gör ju att jag har en verktygslåda att gräva ur. Och det gör också att jag sällan har ett enskilt svar. Gör så här så kommer det gå bra. Men det är ju i berättelserna som guldkornen finns. Ja. I storiesarna. Så jag tänkte liksom, om vi försöker summera ihop det här experimentet som ändå är väldigt intressant. Vad har du tagit med dig gällande liksom det här med självledarskap och liksom lönesättningsaspekten? Jag har tagit med mig i självledarskap att det är inte lika många som jag trodde som vill vara självständiga och bestämma allting själv. Många fler än jag trodde vill bli ledda. Och ha mer en trygg plats med tydliga ramar och förväntningar. Än att man har möjlighet att utvecklas och nå helt nya saker. Det är min take idag, får jag säga. Det här ändras hela tiden. Men idag är det så att jag trodde när jag drog igång och gick på barrikaderna för självledarskap och för självorganisering att alla bara skulle haka med, för man blir ju mer fri. Men med frihet kommer ansvar och det är inte alla som vill ta det ansvaret. Är det en viss typ av personlighetsdrag som du ser där? Eller? Nej, alltså det är svårt på förhand. Jag trodde jag visste på förhand vilka typer som skulle ta ansvaret och vilka som inte skulle göra det. Men jag har lika ofta rätt som fel. Det är på något sätt något individuellt, någon kärna. Men om vi tar en sån här person i teamet som liksom alltid där, gör sitt jobb, trivs bra och som du säger, har inte de här
grandiosa, konstiga idéerna som en entreprenöriell hjärna kan ha. Ja. Hur kan man få en sån person lugn och trygg, men också liksom experimentera, att sväva ut och testa saker och våga inom sitt lilla space vara en autonom, självledande person? Genom att, enda sättet jag vet är genom att på något sätt bygga trygghet och tillit. Att det är okej att testa och misslyckas. Att det till och med är bra att du testar och misslyckas. Att man berömmer, för det kommer inte vara så att de tömmer hela bankkontot på bolaget. Så stora beslut tar de inte när de sitter där. Utan det är att alla beslut och alla grejer de testar är bra. Mm. Och veta att vi behöver ett antal vattenbärare också i ett bolag. Vad är en vattenbärare? Det kanske var från hockeyn. De som fixade och såg till att det funkade runt om och att alla mådde bra och att det flöt. Just det. Att de är där, de gör sitt jobb, de kommer i tid. Man kan lita på att det funkar. Nej, de har inte de vildaste idéerna. Nej, de drar inte iväg. Men alltså den här stabiliteten står ju de för på något sätt. Core business. Ja. Egentligen. Och de är också viktiga. Så i ett lag behöver man ju ha vildhjärnorna och de stabila och alla andra också. Man måste täcka upp varandra där i stammen. Och bygga trygghet, att alla är viktiga och att det är okej att vara den du är. Har du några exempel på framgångsrika sätt att ge trygghet till ett företag? Alltså, det är ju egentligen, jag kommer tillbaka till det hela tiden. Det är ju samtala, se individen, ge mycket beröm. Mm. Alltså man kommer tillbaka till de här basgrejerna. Human interactions. Ja, faktiskt. Att man frågar hur de mår och faktiskt lyssnar på svaret. Mm. Och kommer ihåg vad de har sagt. Du gick ju från målgurun. Mm. Sen så kom du fram till att mål var inte alltihopa och du testade att leva utan mål. Mm. Och nu är du lite mittemellan där då. Ja. Vad var det som förändrades när du åter blev en mål? Alltså jag märker att mål har sin funktion. Jag är mentor lite grann åt 2 unga tjejer i 25-årsåldern som ska bygga någonting som jag känner sedan tidigare. Och de behövde mål. Mm. Just nu behövde de tydliga mål och hänga upp saker på. För de är ute och flaxar, till exempel. Mm. Ja, det är jättebra för mål att samla ihop det hela. Så länge de förstår, vilket jag tror att de gör, att det målet du sätter är en fantasi. Och det säger ingenting egentligen om du är framgångsrik eller inte, om du är lyckad eller misslyckad, om du är bra eller dålig. För i och med att när du sätter målet så är det en fantasi om en möjlig framtid som du sen testar dina krafter och ser om det är möjligt för dig att nå med den tiden, kraften, energin och smartheten som du har. Så att det är hela tiden en test då. Sen är det saker som vi inte kan påverka, som heller inte avgör om du är bra eller dålig. Mm. För i grunden är du bra som du är. Vad baserar du det på? Ja, alltså det är väl en livssyn att se att, det var ju som Les Brown sa, att du var liksom 1 av 40 miljarder spermier. Så dåliga odds kommer du aldrig ha igen. Så genom att komma till denna världen så är vi på något sätt framgångsrika eller lyckade eller vad det nu är. Så ja, men för det är ju meningsfullheten där på något sätt. Ja. Liksom. Man känner att jag duger som jag är, jag liksom tragglar på. Ja, och frågan är, som du sa själv, blir man lyckligare av Ferrarin? Eller blir man lyckligare av att ha ett sammanhang med vänner, medarbetare där man gillar varandra och sträva någonstans för att se hur bra man kan bli? Och inte för att blir jag så bra så jag är lyckad, då blir jag inte det så jag är misslyckad. Alltså, låt oss säga att man sätter som mål att omsätta 10 miljoner nästa år. Och så omsätter du 9,5. Är du misslyckad då? Alltså, det är ju bara en siffra. Så att jag drivs av det. Jag är liksom
Sen, det handlar om att hitta glädjen. Jag har ju börjat med en ny sport sedan 6 år. Okej. Ja. Vad är det då? Är det paddel? Hinderbana. Hinderbana? Ja. Okej. Och förra året så blev jag svensk mästare. Jaha. I min åldersgrupp, veteranmästare. Hinderbana? Är det... Det är typ Tough Viking. Det är kvaltäv. Hela havet stormar? Eller vad heter det? Ja, det är hela havet stormar om man är liten. Och det är Tough Viking och andra lopp om man är större. Det är så här Ninja Warrior man går såna grejer? Ja, ja. Okej. Så du har bra ryggtavla? Jag har skaffat mig det. Ja. Snyggt. Och nu så tränar jag som attan då inför VM som är om 6 veckor. Så nu är jag med i veteranlandslaget. Och det är ju så jäkla kul att se hur bra kan jag bli. Men för det här har ju också, apropå entreprenörsresan och liksom, ibland så lägger man ju all sin kärlek i företagsbunken. Ja. Till den graden att man kanske hamnar efter gällande hälsoaspekten. Ja, precis. Eller också bara fritid eller glädje eller kärlek eller vad det nu kan tänkas vara. Är det här lite som ett motgift mot det då på ett sätt, eller? Nej, eller hur landar du i det här? Det var väl egentligen att jag behövde ha någonting mer vid sidan om som inte var företagande, kände jag. Jag hade sprungit mycket, jag hade gjort ultralopp och grejer, jag började gå sönder, jag är 60 plus liksom. Och så flyttade vi ut till Åkersberga och så hörde jag talas om den här hinderbaneklubben som var där, att de hade ett gäng hinder i skogen och körde. Okay. Och jag tänkte, alltså, jag är ju så jävla naiv, det ska man kanske vara som entreprenör. Och tänkte att det här har jag gjort förut. I lumpen körde jag mycket hinderbana. Ja, men då så. Det är 30 år sedan. Precis. Så jag hängde med klubben och upptäckte att jag var så jäkla dålig. Så hela min självbild splittrades i 1000 bitar. Och jag kände att så här dålig får jag inte vara. Och just då så ibland hamnar man i rätt sammanhang på rätt ställe i rätt tid. Så då var vi 5 stycken som började samtidigt i olika åldersgrupper. Och vi hade så kul och blev så bra kompisar. Så 5 år senare hade vi alla kvalificerat oss till landslaget och var med i Europamästerskapet i Ungern. Coolt. Ja. Men där hittar du en liten klickgemenskap också då? Ja. Utanför businesskontexten? Precis. Jag behövde inte bara tänka på mina sales funnels och vad nästa kund är, hur ska jag lösa deras problem. Jag behövde mer free space, upplevde jag. Och då hittade jag detta och sen har ju det under en tid nu tagit mycket av min tid. Men samtidigt så är det alltså jäkligt kul att se hur bra jag kan bli. Häftigt ju. Ja. Vad kan vi ta med oss därifrån då? Det är att hitta glädjen i det du gör. Alltså det för mig är det nyckeln någonstans. Det skapar motivationen. Det gör att du orkar ta dig igenom tyngre perioder. Det gör att du vill samverka med andra, bidra och få det att funka. Vi halkade ju lite på hälsospåret här. Hur ser din liksom, diet är fel ord, men liksom, hur ser din struktur ut kring vad du stoppar i dig, träning, hälsa? Liksom, hur mycket tänker du på sånt? En del. Jag har ju som tur är en fru som älskar att laga mat från grunden. Så jag har ju liksom väldigt bra mat, inga halvfabrikat, inte massa e-ämnen. Jag har bra grundmat som jag stoppar i mig hemma. Och sen så har jag alltid tränat. Jag tror vi måste röra på oss och hitta någonting som vi tycker är kul. Om det är promenader, paddel eller vad 17 det nu är. Hitta någonting där du känner att du orkar och har lust att göra 3 gånger i veckan minst. Styrketräning? Styrketräning, utmärkt. Alla former av rörelse där du använder kroppen. Och jag är ju mer personligen då förtjust i att man faktiskt använder sig av musklerna och tar i lite när man tränar. Men är inte det kul om man älskar promenader, så promenera då. Och just nu tränar jag kommer inte träna så här mycket efter VM. Jag tränar idag 5 pass i veckan och skulle egentligen behöva en vilodag till. Och kanske ytterligare 2 träningspass. Jag skulle behöva 10 dagars vecka för att få detta att gå ihop.
Ja, men det är väl entreprenörens eviga curse på något sätt, att man behöver 10 dagar i veckan. Ja. Men det är ju det liksom man sätter upp, apropå just det här med mål. Jag tänker ibland på när Steve Jobs kom tillbaka till Apple och de hade liksom ett sortiment med 20 produkter och han kokade ner det till, nej men nu har vi de här 3 spåren som vi kör. Ja. Inte så mycket mål, men mer ett fokus. Yes. Att nu gör vi de här grejerna. Och det var det du öppnade med också. När man ska sätta ett mål då för teamet. Att nej men, jättekul att vi har gjort alla de här grejerna. Ja. Men nu drar vi ihop det igen till den här tajta grejen som vi kan enas kring. Ja. Och detta är ju jag brukar säga att jag är duktig på att förenkla när jag kommer ut till företag. Och egentligen handlar det mycket om att skala bort. Vad är det som inte tillför? Vad är not to-do-list? Det är den viktigaste listan man har. Vad är det jag faktiskt inte ska göra med min tid? Eller vilka saker är det vi inte ska satsa på? Och om du är duktig på att hålla fokus på det som skapar bra affärer och intäkter, så blir det bra affärer och intäkter. Och är du splittrad och lägger fokus på allt annat och nya idéer hela tiden och sånt där, så är det svårt att få långsiktig lönsamhet. Så att en idé taget, du ska hela tiden, du ska inte köra fast, men liksom köra en sak i taget helst. Och nu kör jag företaget och på fritiden så är det hinderbana. Finns det någon generell struktur eller framework där kring den här inte-göra-listan? För den är ju jävligt intressant tycker jag. Den är så himla individuell. Alltså dels för företag är det kanske vilka produkter eller vilka projekt man ska satsa på. Där är det inte individuellt. Men sen till varje individ. Vi är ju vanemänniskor. Vi lär oss hur vi jobbar på en arbetsdag. Och i 99 fall av 100 så är den är inte effektiv. Nej. Vi scrollar på saker och vi fastnar till höger och vänster och vi får nya idéer. Sen ska vi inte vara maskiner heller, men det är bra liksom att få koll på sig själv. På vad man slösar sin tid och vad man har fokus. Så att man har ett medvetet val. Jag kanske vill slösa tiden, fine. Nej, men apropå just de här ut och testa nya saker, ut och titta som vi var inne på också. Att det är en väldigt disruptiv tid. Ja. Det behöver ju läggas tid på experiment, inte minst med AI och utforska. Ja, definitivt. Men att man inte fastnar i det här, liksom, vad heter det? Women in the red dress-syndromet där i Matrix ju. När Neo gick in ett hav med människor med svarta kläder och så kommer den här tjejen med röd klänning. Och så blir han distraherad. Liksom. Så han kan inte fokusera. Så står Morpheus med pistolen mot huvudet där. Men den här klassiska. Och att hitta någon typ 80-20-regel där kanske. Kring så här, men här gör vi core work som vi har identifierat är viktigt. Men sen så har vi en dag i veckan, fredagar 20% eller vad det nu är för någonting. Där vi gör AI-experiment utan förväntning på resultat egentligen. Utan, för att då får du ju både förhoppningsvis nya insikter. Men som kan mynna ut intressanta effektiviseringar. Men också just den här glädjen lite grann. Alltså lekfullheten. Och är man duktig på core business 80% av tiden så brukar man både ha tid och råd att leka resten. Så att någonstans är det fokus. Vad är vi på väg? Vad är det vi vill skapa? Och i företagssammanhang, vad är det, vilka projekt och vad finns lönsamheten? Och fokuserar man där, då finns det plats för att vara människovänlig utan att piska folk framåt. Att hjälpa dem att hitta sin egen drivkraft. Att testa nya projekt lekfullt utan att ha krav på någon tydlig form av resultat och sånt. När du är ute och pratar med företag och företagare, skulle du säga att det är för mycket core och för lite experiment eller tvärtom? Det är för mycket, hur ska man säga, man lägger för mycket tid på fel saker, vilket gör att man inte har tillräckligt med kraft för core business eller leka. Ja, det är varken det ena eller det andra, varken utan det är alltså, någonstans, det är övrigt. Ja, övrigt. Man kommer in... I tidrapporteringen. Ja, 7 timmar övrigt. Precis. Min roll när jag kommer in, det är ju att leta rätt på hinder. Vad är det som hindrar? Vad är det egentligen som stoppar? Och det är massa olika saker. Och det är ofta personberoende. Så att
Så att ta till exempel, det är ju väldigt vanligt att det fastnar till exempel hos en vd. De kan för mycket, vet för mycket, har varit för dåliga på att lära upp andra. Eller hitta andra. Och till exempel, ta liksom ett byggbolag som jag var inne på. Där fastnade allting hos vdn för han var duktigast på att genomföra projekt, sälja in projekt, ta fram kravspesar själv. Och han var ute på kundbesöken och så hann han inte. Så han blev bromsklossen till sin egen tillväxt. Känns som en klassiker. En klassiker. Och då är vi ju inne då dels för att se, då ser man ju det tydligt, det är bromsklossen. Så jag bestämde mig för att i det korta perspektivet, vad kan man göra nu? I det långa perspektivet behöver han ha en vice vd eller operating officer eller kalla vad man vill som tar över projekten. Om han nu ska fortsätta sälja, vilket han ville. Men i det korta, vad kan vi göra nu? Så jag skuggade honom en dag. Var med på varenda möte, varenda beslut, varenda kundbesök för att se liksom vad händer. Och det visade sig att efter en sån här dag så skulle han jobba 3-4 timmar på kvällen för att delegera ut allt som hade blivit bestämt. Skriva offerten som hade varit bestämt. Försöka komma ihåg vad som hade hänt under dagen. Just det. Så jag lärde honom ChatGPT. Snyggt. Så efter varje möte när han satte sig i bilen eller gick in på sitt rum så hade han som krav att han skulle ta fram ChatGPT, berätta en muntlig sammanfattning av mötet och be ChatGPT sammanställa ett protokoll. Det var fysiska möten eller digitala möten? Eller både fysiska och digitala. Jag tänker just digitala möten finns ju många bra, som vi har en liten AI-svinkslig bot som hoppar in i mötena och bara lyssnar in och sen sammanställer allting efter. Fast man har det dokumenterat. Yes. Han gjorde detta manuellt efter alla möten så han fick en sak Men att jag göra. gör också manuellt i alla möten kan jag säga att jag har, när jag kör digitalt i alla fall, då har jag alltid ett tomt mejl där jag bara skriver ner alla liksom, key insights kring vad vi har diskuterat och sen försöker skriva några vettiga sökord så att jag kan hitta det här sen och så mejlar jag det till mig själv. Smart. Så att jag har det, så då blir ju min mejlkorg en databas. Ja, och alla hittar sina databaser. Ja, alla hittar sina databaser. För att hjärnan är ju som den är. Ja, precis. Jag har ju Evernote som är min databas. Ja, just det. Där samlar jag allting. Men också nu efter varje möte så pratar jag in mitt protokoll. Mina kladdiga anteckningar pratar jag in till AI. Ber AI göra en sammanställning. Och det var det jag lärde honom göra också. Och sen skulle han klippa ut detta och skicka till sin assistent. Som hjälper honom att planera nästa dag, nästa vecka. Och så sett på en dags jobb med att han gjorde en enkel förändring så fick han en planerbar vecka. Och så såg vi hela tiden då att nästa vecka är redan full. Vad gör du för det oförutsedda? Du måste ta bort. Så bara genom... Det var lösningen för honom. Så att det finns alltid lösningar. Och de är nästan alltid individuella. Du mejlar till dig själv. Jag använder Evernote. Han fick ChatGPT liksom. Men det handlar ju återigen då om att automatisera och effektivisera vissa saker som man gör och lägga över det eller delegera för den delen eller skapa en teamstruktur kring det. Lägga ner, delegera, effektivisera eller sluta med. Och detta var det korta perspektivet. Nu letar vi efter en duktig andreman som kan driva projekten så att han kan sälja så att de får växtkraft. För just nu stoppade vi liksom bara yttersta blödningen eller problemet. Ja, det är väl lite där vi är också. Men vi har ju aldrig lyckats med säljare. Vi har aldrig kört den varianten utan det hamnar hos mig. Ja. Och sen så, det funkar ju hyggligt men det är ju svårt med tillväxt då. Ja, det är det. Och det är svårt. Alltså, du kan så mycket intuitivt. Och framförallt efter alla dina år som entreprenör så är du en människokännare. Du lär dig hur du ska ta folk och prata med dem som sitter så hårt i din ryggmärg. Att få folk med dig som är svårt att lära upp. Det kommer med erfarenhet. Jag tycker det svåra är ju på något sätt där att, precis som du säger, att entreprenören som har varit med från början
har ju en core-förståelse för problematiken och lösningarna man levererar och försöka jacka in det på ett icke liksom skriptat sätt. Ja. Och sen kan man ju lära upp en säljare och vara duktig på det naturligtvis. Men, Ja. men det är ju inte att gå utanför det manuset. Liksom, utan då är det, vi har den här produkten, det kostar så här mycket, det är X, Y, Z, det är en paketering. Ja. Och det kan man ju sälja. Och det är kul. Ja, precis. Men att titta på nya grejer, nya projekt och lösa problem som inte har blivit lösta tidigare på nya sätt. Det är ju det jag tycker också är kul. Ja, men precis. Och det är ju det du ser med din kunskap, erfarenhet, din unikitet. Alltså med allt du har gjort och lärt dig de här åren gör ju att du har en förmåga att se problem som inte kunde se. De känner bara symptomen. Och att du kanske har idéer på lösningar. Men det är där content kommer in ju. Ja. Utbildning. Yes. Att faktiskt ge det här, vad heter det, value marketing. Ja. Varav det här skulle kunna vara en del av den sfären. Även om jag gör det här vid sidan av mina andra åtaganden. För att jag tycker det är kul. Inga sponsorer, inga funnels eller klick här. Utan bara förhoppningsvis ett trevligt samtal där man kan ta åt sig någonting som lyssnar också. Lära sig någonting. Precis, och sen så kan man ju använda säljare på flera sätt. Antingen att de säljer något färdigpaketerat eller att det är de som skrämmer upp gässen ur snåren. Att det på vissa bolag kallas det ju pre-sale. De är ute och kontaktar kunder och identifierar vilka som är nyfikna, intresserade eller har problem. Och sen kommer du in när kunden är varm och det är liksom att du inte behöver lägga tid på hela jagandet utan du är problemlösaren. Har du några optimala funnels för det? Det beror på exakt hur ser din målgrupp ut. Ja, men, nu ska vi inte snöa in oss på mig här specifikt. Men det som vi erbjuder en kall kund, det är ju någon form av analysarbete där vi kan belysa vad är det för värde exempelvis då, som en digital tjänst eller webbplats ger. Och hur kan man utöka det värdet? Så då får man en kostnadsfri minianalys. Ja. Nästa steg blir ju en förstudie då. Om vi nu ska titta på vår lilla value ladder. Liksom. Just det. Och sen så har vi de facto en viss paketering. Och sen så har vi hela det här med liksom byrå as a service upplägget. Ja. Där det blir lite mer skräddarsytt under en längre tidsperiod. Det blir lite mer coachingprogram där kan man säga. Ja. Och det kommer ju tillbaka till det du sa om man nu tar det mer generellt. Min första fråga är vad har du för förslag? Ja, vilken målgrupp har du? Så att det är ju målgrupp, kanal, erbjudande. Alltså det är den här klassiska, det kommer man inte ifrån i AI-tid eller vad det nu är. Vilken är målgruppen? Vad har de för problem? Vilka kanaler når jag dem? Är det via säljare? Är det via poddar? Är det vad det nu är? Och vad är det jag erbjuder som får dem att nappa på att vilja ha ett möte eller köpa? Det är ju att definiera sin ICP ju. Ideal Customer Profile. Just det. Och för att göra det så har jag faktiskt en gratis guide. Ja. På svingsli.se/persona. Aha. Persona. Just kan man ladda ner den. Bra. Bara där, kolla. Fantastiskt. Ja, jag ska inte sälja här. Nej, det är inte det jag gör. Men någonstans, och det är ju det som gör att det går att jobba med alla möjliga olika företag. Någonstans i botten av företagande i liksom vad man kallar personlig utveckling, vem man är i ledarskap, i försäljning, i affärsutveckling, så finns det ju vissa grundpelare som alltid finns. Och det är typ målgrupp, kanal, erbjudande. Ja. Alltså, men allting kring det digitala är ju liksom någon typ av proxy för det som funkade förut analogt. Att man gick och knackade dörr. Ja. Eller man ställde sig på en scen och som du föreläste och folk lärde känna, okej, men den där personen verkar trovärdig inom den här domänen. Och podden är ju på något liknande sätt. Nu ska alla starta podd. Vi ska ha juristpodden eller affärspodden eller vad fan det är för någonting. Och just det här med att, som vi var inne på också, apropå hur man som deltagare i ett team vad man uppskattar. Och det är ju relationen. Just det. Det är ju människorelationen. Är det här en person jag vill jobba med? Är det här en person som jag känner förtroende för på ett eller annat sätt? Yeah. Och sen komma ner till, är den personen kompetent? Det är exakt samma. Inom content finns det ju något som heter known, like and trust. Ja. Till exempel. Och du verkar ju påläst kring de här sakerna också. Ja. Som jag känner. Så att
basen är detsamma. Mm. Och den enklaste tipset jag har fått i försäljning, det var läste om en kille som sålde jetplan till superrika. Mm. Hans plan var make them feel good, show product. Just det. Det var hans. Få dem att må bra och så visar jag upp produkten. Mm. Ja, men det är när man har en sån här premium, det är som går in i en Rolex-affär. Ja, precis. Då får du ett glas champagne och sen så kan man inte köpa någon klocka, men man kan hålla i dem och säga det är väntetid på 6 månader. Så du får den här FOMO liksom. Precis. Så. Det finns ju många såna där fula knep också. Ja, Som det används lite för flitigt kan jag tycka. det gör det. Speciellt inom det digitala och speciellt med personer som kanske inte alls Yes. bör använda det. Ja, och fortfarande så är det som så att det är många självutnämnda experter där ute i alla fält som inte kan leverera. Så hela tiden handlar det ju om faktiskt bygga trovärdighet och sen visa att man faktiskt kan på olika sätt. Tycker du, när du jobbar, för du nämnde att du jobbar mot mindre och medelstora företag, upplever du att mindre företag är bättre än större företag på liksom det här nya sättet med digitalisering, eller är det olika strukturer där? Väldigt olika. Alltså det har mycket med ägaren, entreprenören att göra. Är de framåt och anammar ny teknik snabbt så är de väldigt långt framme. Om han eller hon inte gör det så sitter de med Excel-ark istället för CRM-system. Så att alltså, i små bolag det är ju mer individbaserat personberoende. Och det blir också, antingen så tycker man det är kul, det här med att experimentera och testa och utveckla och effektivisera. Det är ju lite av, liksom, sitter i genetiken på ett eller annat sätt. Och i vissa fall så är det ju att det krävs en viss händelse för att någonting ska förändras. Att det är kniven mot strupen eller att liksom, nu måste vi förändra eller så blir vi utmanövrerade. Ja. Har du sett något sånt scenario på nära håll där en transformation har skett som är nämnvärd och intressant? Alltså, det tror jag vi alla entreprenörer som har hållit på under ett antal år har råkat ut för. Jag var nära konkurs 2004. Var tvungen att ändra mitt sätt att tänka och mitt beteende. Sen så kom det ju liksom börskrasch 2008. Det kom covid. Så att har man kniven mot strupen så gör man en förändring. Och jobbet är ju egentligen att se att kniven närmar sig strupen så det slipper göra ont. Alltså det är ju som den här storyn som den här personen som var ute och gick varje kväll på en promenad och så brukade han hälsa på grannarna och en dag går han förbi en av sina grannar och står och pratar lite. Hunden ligger där också och den gnyr och den gnyr och den gnyr. Och till slut så frågar han, men vad är det för fel på hunden? Jaha, den, säger de. Han ligger på en spik. Men varför flyttar han inte på sig? Det gör inte tillräckligt ont ännu. Så att när vi legat tillräckligt länge på en spik så förändrar vi oss. Och förhoppningsvis så ser vi att spiken är där och undviker den. Men likt en prutt i en hiss. Ja. Så till slut känner man ju inte den där spiken längre. Nej, så det bara kan blir en det del av vardagen. Ja, då är det en del av vardagen. Och då är det bra, tror jag, att ta hjälp utifrån. För att se vad problemen är. För man blir hemmablind vad man än gör. I vilken bransch man än är, hur länge man nu hållit på. Så blir man hemmablind för de här ruttarna i hissen. Om man tycker det här är intressant, det här med mina tankar, så kan man gå till hemsidan och prenumerera på nyhetsbrevet. Men man får ju så jävla mycket nyhetsbrev. Ja. Varför skulle någon vilja prenumerera på ett nyhetsbrev? Säger jag kritiskt. För att jag väljer ut, vad ska man säga? Jag väljer ut det bästa av det bästa i nyhetsbrevet och skickar var tredje vecka i kortformat. Så att man kanske får en insikt i någonting man kan förenkla eller förbättra eller fördjupa. Och sen
får man hur mycket brev som helst. Jag slänger 90% själv, men det är 10% jag behåller. Jag brukar avanmäla mig till många nyhetsbrev. Eller så skapar jag regler så att de hamnar i en speciell mapp så jag slipper se dem. Ja, jag avanmäler mig jätteofta också. Det är väldigt få jag har kvar. De behöver vara korta, koncisa och riktade till mig. Varenda jävla företag ska ha kundklubbar. Och Ja. Det är totalt ointressant. Ja. Jag anpassar så gott jag kan mitt budskap efter nyttigheter som målgruppen har nytta av. Det var en sak jag tänkte på gällande det här företaget InfoSolution som du hjälpte. Som ju gick upp som en sol, men lite ner som en pannkaka också. Det var ju en liten one-trick pony under covid på ett sätt. Ja, stämmer. Jag är inne och kollar på alla bolag och nu var de ju i och för sig på en beundransvärd 46 miljoner senaste bokslutet. Liksom. Men ändå ett fall från nästan 2 miljarder. Ja, alltså de tog ju en chans på en marknad som öppnade sig med en idé. Och det är 2 saker som krävs. 1, det krävs idén och 2, att du agerar på idén. Och det som entreprenören gör, det är att de agerar. Det finns så många som säger, det där borde man gjort, det där tänkte jag också på. Ja, men du gjorde inget. Så att Alex gjorde detta, kom in i en total tornado av händelser under 2 års tid när allting bara exploderade och växte. Och vi lärde oss saker och han la detta så att säga separat i bolaget för han visste att detta är en engångsgrej. Men sen har ju då bolaget som du växt i mer normal takt om man kan säga så. Så att han har ju fortsatt, men han tröttnade ju sen och la över det till en annan vd. Och är med mer filantrop och investerar i olika bolag och går runt och leker idag på så ett annat sätt. Så nu är affärsängel. Ja, precis. Men han lyckades kapitalisera lite grann och casha ut där. Ja, det var hans val att göra så och samtidigt så var det inte samma excitement att gå tillbaka till gamla businessen och få den att växa. Så han tog in ny vd. Vilket jag tycker var vist av honom. Och det syr ihop lite grann det vi pratade om initialt. Just det här med när du väl har nått de här målen. När du har tagit det dit du ville, liksom, vad gör du då? Hur ser du till att inte bara liksom, antingen tugga på eller gå ner i någon typ av depression eller hitta på nya ouppnåeliga mål bara för att liksom. Precis, och också där kan man koppla det här till min lite ibland aversion mot mål, att varje mål är en fantasi. Han gick ju från 18 miljoner till 1,9 miljarder på 2 år. Han hade aldrig kunnat sätta det som mål. Hade han satt mål hade det ju varit för litet. Ja, precis. och vem sätter mål? Om 2 år kan ju du säga, ska jag omsätta 2 miljarder? Och hitta då tron i sig själv att det går. Liksom, det finns ju inte. Så att ibland når man långt över målet, så ibland är målet begränsande. Aim for the stars, land on the moon. Ja, precis. Och sen hade inga stjärnor heller där som riktmärke. Nej. Så min grundkänsla är, tänk stort, börja litet och gör det nu. Vi lovar ju lyssnaren också att vi skulle förklara varför vi sitter här med bara fötter. Ja. Hur tycker du att vi ska göra det? Ja, det kan vi göra. Och det mesta när man jobbar med sånt här, det är banalt och mänskligt. Och jag kom in hit till dig, du var så varm så du hade tagit av strumporna. Det var en fin matta när man kom in där. Jag hade precis skakat loss den också där ute. Ja, när man tydligen skulle ta av sig skorna. Och så tog jag av mig skorna och så tänkte jag, varför tog jag de här strumporna idag? De är jättefula. Och då tog jag av mig strumporna också och så sitter vi här som gelikar, barfota, avslappnade och trevliga. Exakt. Och jag tänkte också, apropå din hinderbanekarriär, så är väl det här en lämplig mängd hud att visa utan att gå in på hela din ryggtavla här i bild, helkroppsbild. Ja, precis. Jag vill inte ta mig i skjortan. Men du är ju redan gift. Ja, precis. Så att någon måtta får du ju faktiskt. Ja, jag tänker det också. Ola, jättekul att ha dig här. Jag tror vi har täckt upp det mesta. Är det någon avslutande liten vishet du vill ge med lyssnaren innan vi rundar av? Ja, det är det jag nyss sa. Tänk stort, börja litet, gör det nu.
Tack Ola. Step Ja, into tack. the lounge, let your worries fade away. Lo-fi melodies guide you through the day. A rhythmic escape among the coffee and the books. Welcome to Robert's podcast. Come take a look. A space for conversation